Jag är alltså här för att dela ut pris till årets bästa manliga idrottare år 2003. Och de nominerade är... Peter Forsberg, ishockey. Vann NHLs poängliga. Utsedd till NHLs mest värdefulla spelare. Jag mål köksvägen! Peter Forsberg gör ett rätt mål! VM-silver. Stefan Holm, friidrott. Han kommer upp här då, upp och han klarar! Han klarar! 2-32 i andra Stefan Holm, det kan vara ett medaljhopp. VM-guld inomhus. VM-silver utomhus. Nästa sommar är det OS, jag vet att jag har koll på den här tävlingen. 22 augusti, så det är 362 dagar kvar. 362 dagar att göra allt som bara står i min makt för att kunna vinna det OS-guldet. Brottas för fan! Martin Lidberg, brottning. OS-mästare är det! Jag har drömt det sedan jag var 7 år gammal. VM-guld i 96 kilos klassen. Nu står jag, det är helt osannolikt. Christian Olsson, friidrott. VM-guld inomhus och utomhus. Vilket är det starkaste minnet från tävlingen? Jag tror det är att stå på banan sista hoppet och redan vara världsmästare. Vann 15 av 15 tävlingar utomhus. Världsetta. Vilken härligt hopp! Vinnare är Christian Olsson! Friidrottare dominerar sin gren som Christian gör. Världsettan vann samtliga utomhustävlingar han ställde upp i. I VM-finalen presterade Christian tävlingens 5 längsta hopp. Ja, jag har inte förberett något tal för min favorit var Peter Forsberg. Och jag tyckte han har gjort något fantastiskt stort också. Och att vinna samma kategori som honom, det har varit stort för mig. Att få chansen här uppe och tacka alla som har hjälpt mig fram på vägen. Det är Jannik, min tränare, Gordana, min flickvän, mina föräldrar som sitter hemma och tittar. Och framförallt också landslagets alla medlemmar som har gjort det till ett rent nöje att få delta i såna stora arrangemang som VM. Sen vill jag tacka alla andra hemma i stugorna här också och alla er här för er stöd. Tack så jättemycket.